Roger, är det lika fint som det var på bilden? Nej. Det är ännu finare. Nej, jag vet inte hur många gånger jag har bott här. Jag vet inte hur många dammsugare jag har sålt den här traktorn. Måste du alltid skryta om det? Men tänk så billigt vi fick det. Nu var det ju en otrolig tur. Ja. Men det bästa av allt, vet ni vad det är? Mm. Det är alltid fullbokat. Men det var ju bara för att det var en stammis som Grossman alltid ordnar fram ett rum till mig. Det är otroligt. Det är en riktigt rar liten gubbstrutte där. Varför är det alltid fullt då? Ja, men jag säger det. Det är ett fantastiskt ställe. Du har en sjöutsikt utöver hela sjön. Och så har du stora vägen som går där. Där alla bilar bara kör rakt förbi. Jag kom på en sak. Visst har ni alltid sagt att man inte kan husdjur när man bor i stan? Nej, det kan man inte. Husdjur ska man inte stänga in, då blir det synd om dem. De måste få vara i sitt naturliga element. Där det är mycket natur och mycket plats och frisk luft. Och... Som på landet. Så nu kan jag få ett husdjur då. Nu ska bo på landet. Nej. Vi har ju precis köpt ett hotell en gång. Som kostar väldigt mycket pengar. Julklapp då? Men vi får se, Ingo. Nu kan vi i alla fall inte tänka på det. När kan ni tänka på det då? Ja, jag kan tänka mig att vi kan tänka på det när vi kan tänka på det, kan jag tänka mig. Kan du tänka dig det? Om jag hittar ett djur då? Det finns ju massor av djur i skogen. Och då kostar de ju ingenting. Nu har jag en nollteckning. Vi måste härifrån. Snabbt. Storstadsfamiljen Rantanen hade tagit sitt livs största beslut. Att flytta ut på landet och göra något helt annat. De hade köpt ett hotell och var jättenöjda. Och de här två som hade sålt hotellet var kanske ännu nöjdare. Ja, nu börjar ett bättre liv. Ja, verkligen ett mycket bättre liv. Välklädd, nyklippt, slips i knut. Så ska en hotelldirektör se ut. Märkligt att någon ville betala för det här. Sa de vad de skulle ha det till? Nej, men här är ju vackert. Akta, den där är ömtålig. Titta, här är det. Hotell Gyllene Orren. Vad är en orre? Det är en fågel. En ståtlig fågel. Hur ser en sån ut? Den har fjädrar och en näbb. Och den är väldigt ståtlig. Herra Joma, är det där vår? Jajamensan. Fan, vad säger du nu då? Var det här en bra idé, tycker du, eller var det en bra idé? Nej, Roger. Det var en bra idé. Nej, nu vänder det, hörni. Nu vänder det. Det är ingen teckning här heller. Jaha. Här har vi familjen Rantanen, förstår jag. Välkomna, Amelia. Roger. Ritva. Henning. Grossman. Pappa tycker du är en härlig gammal gubbstrutt. Nej. Han har en väldigt livlig fantasi, pojken. Det är väldigt... titta! Nu kommer det gäster redan här. Det är full pott direkt från början, tackar. Annika Bonusson från Lilla Storbanken. Vi talar ett bit på telefon. Ja, just det. Välkommen, välkommen. Ja, handpenningen är inne. Så allt är klart med ett lån. Och första amortering är inom 30 dagar. Vad är amortering? Vilket lån? Där du, där har du en orre. Titta. Nej, nu dök den ner bakom en buske. Sån otur. Du förstår, lille vän. Mamma och pappa måste betala lite för det stora fina huset.
Ja, här är nycklarna. Tack. Vad ska ni ha det här stället till? Det här är ju ett hotell, eller va? Jo, men... Ja, var det inte några papper vi skulle skriva på? Den här, är den gjord utav helt av mässing, eller? Är det, den känns gedigen. Du, här! Här är det bäst. Det brukar funka här. Särskilt om man håller i räcket. Va? Jo, men det är säkert. I alla fall så för mig. Vad heter du? Isadora. Jag heter Tony. Roger, vad då för lån? Vi har ju sålt allt vad vi ägde och hade. Räckte inte? Jo, det räckte. Till handpenningen. Nu är det ju bara resten kvar. Det ordnas. Gästerna betalar i för sig.